Mer konst och kultur behövs. Vi vänder oss till kulturorganisationer som samlar konstnärer. Vi tror att ni kan skapa mycket, mycket mera värden i samhället och att samhället behöver er mycket mer än vad ni tror. Hur kan ni stärka era kulturskapare så att de kan nå ut till många, många fler? På Mötesplats Steneby har vi sedan 2014 arbetat med att stärka förutsättningarna för konstnärer och konstnärsdrivna organisationer. Vi tror på kulturdriven samhällsutveckling och har många aktiviteter och projekt som syftar till att ge kulturen en större roll i samhället. Låt oss bryta bilden av konstnären som isolerad och någon som bara tar emot. Och istället se en bild av någon som interagerar, spinner trådar och bygger relationer. Skapandet är en levande process och vi är beroende av relationer för att utvecklas. Kulturen har en förmåga att skapa sammanhang, mening och att tänka nytt. Med fler, starkare, ömsesidiga relationer i samhällsväven kan konsten ta mer plats. Vi vill inte kompromissa med den konstnärliga friheten, utan snarare bryta upp de nuvarande hierarkierna och visa på värden som skapas genom den fria kulturen. Vi vill arbeta tillsammans med er och ge en bättre förståelse för er potential och de värden ni har möjlighet att skapa utifrån er specifika kontext. Vi kan belysa vilka relationer som kan stärkas och hjälpa er att ta fram en strategi. Om ni vill vara med i den här satsningen eller kanske bara få lite mer information, kontakta oss på info@mötesplatsstenby.se. Kulturen lyfter! Tjingeling!